jag och mamma är väldigt bra på att shoppa. Skulle jag gå med Mattias på stan så skulle man ju få ett nej varje gång man lägger in någonting i korgen. Men jag och mamma är bra på att trigga varandra och bara, åh, den där var fin, ja men den ska du köpa, ja, ja, ja. Så, jag tänker att jag ska städa, fixa, dona, pynta på med massa ny inredning. Jag har typ storstädat ganska nyligen, men det blir ju ändå när man är folk. Så lägger man grejer lite överallt så att det ser ut like shit over here. Oops. Och jag ska även faktiskt hantera mina palettblad som har börjat få rötter. Jag har köpt en lång stor hylla som ska upp på väggen där. Vi ska ha en ny lampa också hit in. Den här ska in till vårt lilla sovrum. Men nu tar vi och städar. Man gör det tråkiga först, sen får man göra det roliga. Nu har jag nyss städat här, men nu har precis Mattias kommit hem och då lämnas det nycklar, snus, nu är det jag dock som har lagt den här hit. Och så läggs kepsen i ungefär halvvägs ner där. Så då tänker jag att jag hoppas att det blir bättre ordning om vi ställer de här istället. Inne tycker jag nästan att det är lite tomt på själva sängborden. Så där skulle jag vilja ha någon av vaserna jag har köpt, tror jag. Eller någon sån här skulptur eller någonting. Okej, nu har jag sprungit och ändrat om hundratals gånger. Men jag tror att det får bli så här för nu. Så, jag vet inte. Och där har jag bara satt i den vasen. Den är som i samma färg som de där doftljusen. Det blev ju lite mer ombonat i alla fall. Här har vi en monstera som står på en pall. Men jag har faktiskt köpt en pedestal. Det är då den här. Här har vi en guldranka som jag ska plantera om också. Men den här ska jag få stå på istället. Här skulle jag vilja ha en korg. Det borde jag ha köpt en till sån där korg med lock för att gömma Harrys leksaker. För det är inte så snyggt när de är framme så här i den här korgen. Som målar färg på den här pallen också. Och säkert är krukan för stor för den här nu. Det funkar precis. Det här blev bra. Men det här gillade jag. Och det här vitrinskåpet har jag hållit på så mycket fram och tillbaka om jag vill behålla den eller inte. Den ska egentligen vara ihopskruvad, men jag har inte bestämt mig om jag vill behålla den eller inte. Så den står lite huller om buller. Jag tänkte att jag ska ta och plantera mina sticklingar här innan rötterna börjar bli alldeles för långa. Så jag har ju då tre innerkrukor och jag ska plantera tre stycken sticklingar. Två stycken ska jag lämna till mamma. Build this shit up! Av Mattias mamma. Jag vet inte vad sorten heter. Det är otroligt finare. Så roligt, för i vår förra lägenhet hade jag bara plastväxter. Men jag har ju gått och blivit vuxen här. Förstått tjusningen med att faktiskt ha levande växter. Och det är faktiskt ganska roligt att försöka ta hand om dem. Oh. Perfekt liten ettan lösprilla, va?
första klar. Vi får se vilken kruka den ska få stå i sen då. Då tar vi this one. Den här skulle jag nog behöva klippa och göra till en till stickling, för den är så stor. Jag vet inte heller vad det här är för sort. Jag vet inte om den egentligen ska vara mer tät än det här. Men det här ska också vara något form av palettblad. Den ska nog kunna gå få tätare. Så att jag kommer nog kapa ner den så att det blir en till stickling. För att det här är ju en väldigt rejäl sak. Då har vi nummer 3. Så, den här har stått mot solen åt det här hållet, ser du. Men där har vi den. Den här har jag redan en stor av. Då är det då bebis här från den. I vanliga krukan då. Undrar om den här palettisen ska få gå den. Så där får den då. Så. Tyckte de var väldigt fina krukorna. Den här är från Rusta. Den är från Rusta. Och den där från Gilla. Tyckte de var så gulliga. Jag har en lång hylla från Jysk som jag tänkte montera ihop. Och jag har, första tanken när jag köpte den var att den skulle vara på den här väggen. Men nu börjar jag fundera om den får plats på den här väggen. Så är det lite trevligare att när man sitter vid matbordet att man faktiskt... Oj, förlåt Harry. Trampar jag nästan på dig. Att man ändå ser hyllan. Och här är en fläck på väggen. Det här är, alltså den här färgen som var här och i matsalsdelen. Är samma i köket och vardagsrummet. Men sen är det en annan färg i hallen. Det är samma som vi har i sovrummet. Och min pappa som är målare har råkat måla en dutt med halvfärgen här. Men vi har kvar av den färgen det ska vara. Så vi kan rolla över det. Känner ni igen den här mannen när han var med på YouTube för 4 år sedan, va? Hej! Och Hendy har det gott och blivit också, va? Sånt här höll vi inte på med i våran förra lägenhet. Vi såg väl det här. Ja, men lite här och där. Så jävla nöjd. Ja, jag hoppas på det bästa. Den är längre dit än vad den hit, va? Ja. Det kommer ju vara större mellan de här än vad den här. Okej. Okay. Mm. Sitter inte där från sniskan och säger att jag har måtta. Sniter händerna på alla. Vad fan? Nej, jag måste borra mig. Det blinkar i lampan i förrådet när du borrar. Jag gillar inte det här med att borra en ny målet eller inte. Fan, kingen! Vilken jävla hylla jag har köpt, va? Ska vara där, ja. Nej. Lite in, lite mer in. Typ ändå i mitt, för att prova mer mot mitten. Ja, så. Eller kanske lite ditåt då. Ta typ. Se så fin hallen kommer bli. Och så ser man hyllan där i den här spegeln också. Oj.
Nu tänkte jag ta tag i den här lilla hörnan. Jag har ju lite nya grejer som jag ska ställa hit. Jag ska byta ut den där tavlan till en spegel istället.